är sant. När Antti Kanerva blåser och pekar på straffpunkten. Här är situationen igen, Anders. Kanerva står, det ser man inte här, men han står 5 meter ifrån situationen och det där är jättesvårt att se. Det tycker det ser ut på reprisen att Björkström faktiskt är på foten på förvarande. Jonas Myggan Lindskog var det som föll. Och där har vi 1-0 för Varbergs Boys. Jättestart för Halda Kabil. Och en ordentlig uppförsbacke direkt för Björknesjö och hans BP. Iskastraff av Larsson ska jag säga. 14:e målet den här säsongen, Patrik Larsson. Som kommer få svårt att nå upp allra längst upp såklart i toppen på den här skytteligan. Men han är med och skuggar där uppe. Prodesarche leder den på 18. På andra sidan kommer vi närmare spelet. Hör bollträffarna riktigt ordentligt. Det är skönt det också ibland. Eriksson hinner fram med en tå på den där bollen. Får den tillbaka, kan lägga den till rätta och skicka in 1-1. Han får den där extra lilla sekunden. Hinner titta upp, hinner sikta. Och då har vi kvitterat. Och vad var det vi sa här för ungefär 10 minuter sedan? Det kommer bli målrikt där. Dansk glädje också i borta klacken. Ja, där är också ett riktigt fint mål. Bra anfall. Lindner som gör en fin mottagning för med sig den här. Och Eriksson som får en tå på den och sen är riktigt elegant här när han med både precision och kraft skruvar in den i bortre. Det är härligt att se en sån bred sida som smäcks in i bortre. Andreas Eriksson, mål nummer 4 den här säsongen för honom. 1-1. Och 13 möter alltså tvåan ifrån norrättan. Lag 14, tvåan ifrån söderättan. Kan man börja fundera konspiratoriskt hit och dit. Vilket av de lagen man då helst vill möta i så fall. Här är Eriksson. Eriksson är förbi Sade. Och han gör faktiskt mål. Med viss hjälp. 2-1 för Bromma pojkarna. Och vi skriver väl Andreas Eriksson på det där målet. Jag tror de skriver Demirok faktiskt. Men ja, vi är lite snälla mot Eriksson. Eller? Jo, jag tycker gärna att en forward ska få det. För han har gjort jobbet. För att skapa läget. Och det är en fin löpning. Och lyckas undvika offsiden. Bahoui släpper också bollen i precis rätt läge här. Tidigt kommer löpningen. Och där kommer en liten flick. Han är först på den men blir upphunnen. Men ändå inte. Det stämmer dock klart och tydligt sist på bollen. Men vi kan väl säga Andreas Eriksson på det där målet. I den 40:e minuten. 2-1 för Bromma pojkarna i alla fall. Under alla omständigheter. Och in med bollen, ropar klacksparken. Blev ingen lyftning som de flesta trodde. Den kommer här istället från Özdemirok. Och då kommer också bollen in i nät. Kvitterat på Postbergsvallen. Ja, vilken variant, Anders. Riktigt, riktigt bra. Inlägg vill man helst ha från kanterna. Och de flesta förväntar sig att det skulle komma direkt in, men man gör det bra här. Det är en passning som är, rullar på marken för Özdemirok. Även om det inte är så himla lätt att dra till på ett tillslag. Han gör det väldigt behärskat här. Så vinner man första duellen, den viktiga. Och sen har vi forward nummer 2 som gör målet. Altemark Vanneri, så har de gjort varsitt ikväll också. Ja, som vi var inne på i den första halvleken.